torka och råvarurally. Idag ska vi prata mjuka råvaror, lite skog, lite silver och lite lax. Välkomna tillbaka till EFN Råvaror måndag 20 oktober. I studion sitter jag, Anna Stjernqvist, Gabriel Mellqvist och Lars Henriksson på Kentaur Fonder. Välkomna hit. Tack så mycket. Men många och spridda ämnen som ni hör, men framförallt ska vi prata spannmål och ett eventuellt råvarurally, eller Lars? Ja, men precis. Det är lite utgångspunkten när vi började prata med programmet var ju att det händer lite spännande saker. Vi har ju de här återkommande cykliska väderfenomenen som kallas för La Niña och El Niño, pojken eller flickan och pojken i den ordningen. Och nu är det mycket som tyder på att vi går in i en ny period av La Niña. Det är det fenomenet som har störst inverkan på de stora odlingsområdena för spannmål. Och det här handlar ju då om i grunden egentligen vattenströmmar runt ekvatorn i Stilla havet. Men det får stora effekter då på jetströmmar och luftströmmar över världen och liksom implikationer för vädret egentligen runt hela globen. Ja, väldigt spännande att höra mer om hur det påverkar olika råvaror. Ska vi flika in bara att Sandvik ju rapporterat för inte så länge sedan, och det är ju en råvarurelaterad nyhet på många sätt, eller hur Gabriel? Sandvik stiger på börsen denna måndag, rapporterade vi 11:30. Bland annat fortsatt mycket stark efterfrågan i gruvsegmentet där orderingången var upp hela 24%. Det här är ju ett bolag som gynnas av bland annat guldpriser och att gruvorna vill ta upp mer och mer av råvaran medan priserna är höga och då behöver de mer utrustning. Ja, en av många gruvaktier som gått starkt senaste tiden lyfter väl 2% och upp nästan 40% i år. Även SSAB, Lima, Boliden har gått starkt senaste tiden. Ja. Momentum för gruvaktier. Absolut. Och det som vi är inne på, det är mycket metaller går starkt i allmänhet, och synnerhet de metaller som associeras till den här sedan länge omtalade elektrifieringen då. Koppar ligger kvar på väldigt höga nivåer, och silver är ju också en metall som faktiskt anknyter till elektrifieringen. Det är den metall som leder el bäst då, så att den används till stora delar i den typen av energi. Silver är inte riktigt som guld, så att det bara eller att det har sitt största användningsområde som värdebevarare, utan det är ungefär hälften används till industriprocesser. Och skiner starkare än guldet i alla fall i år, upp 80% ungefär hittills i år. Så är det. Ja, det har gått upp mer än guldet i år. Och det som har gått upp ännu mer än både silver och guld, det är ju platina. Så att det är kanske dags att gå hem och rota i mormors gamla smyckeskrin där. Eller i skafferiet. Kaffet är också i topp med en 40% uppgång hittills under och kaffet är ju då faktiskt också påverkat av La Niña, för en av konsekvenserna för det här värdesystemet är torka i stora delar av Sydamerika. Och det är ju arabikabönan då, som du hänvisar till när du säger det. Robusta odlas ut största delen i Sydostasien och är mycket billigare böna, mycket tåligare, mycket högre produktivitet och så vidare. Men absolut så kaffepriserna i Sydamerika upp. Får jag flika in en råvara till innan vi kastar oss in i La Niña-fenomenet? Ja. Oljepriset har sjunkit ytterligare idag. Futures på VTI, alltså Texasolja, var ner 0,9%. När jag gick in i studion ligger på $57 per fat. Antalet stort utbud är en faktor, liksom förnyade betygelser om att vapenvilan mellan Israel och Hamas fortsätter att gälla trots oro under helgen. När man tittar på en oljegraf på Brentoljan så ser man att vi har varit nere på de här nivåerna i april efter Trump-tullutspelet. Men backar man bakåt så är vi tillbaka på pandeminivåer för oljan. Väldigt låg pris. Alltså av miljö- och ESG-hänsyn så investerar inte vi överhuvudtaget i fossila bränslen. Men vi följer naturligtvis att det är en väldigt stark drivkraft för framtida inflation naturligtvis också. Och det verkar ju som oljan nu då är på väg ytterligare lite ner, skulle jag vilja säga också.
Men ska vi gå tillbaka till väderfenomenet La Niña, alltså orsakar torka där viktiga jordbruksprodukter produceras. Det har vi en bild på som du gärna får förklara. Ja, alltså den här bilden visar på dels då någonting som kallas för oscillatorindex. Det är väldigt långt förklarat. Man kan säga det är ett sätt att se var de här strömmarna, hur de befinner sig. Och då mäter man skillnaden i lufttryck mellan Darwin i Australien och Fidjiöarna. Alltså 2 olika ändar av runt ekvatorn, för det är runt ekvatorn det här händer, och de båda ligger rimligt nära ekvatorn. Och det är staplarna vi ser ovanför och under mittstrecket. Ja. Exakt. Och det andra är då mjölkpriset. Och vad vi ser med det här var det att vi kan se att mjölk är ju foderberoende, och det är risk för högre mjölkpriser när vi får ett högre inslag av La Niña, som ju innebär torka i Nordeuropa, västra Ryssland, Sydamerika, stora delar av Sydamerika och USA. De stora odlingsområdena i USA, inte norra USA. Vart blir det störst uppsida då i priser? Ja, men det är ju vete framförallt, man säger. Och det menar ju vi, och det är också det vi satsar på. Det är vår strategi som vi kanske kan återkomma till lite senare här. Men det är absolut vete, därför att det är också så att vete är så otroligt kraftigt nedtryckt sedan tidigare år. Vi hade ju rekordskördar i Sverige. Ja, inte all time high skördar, men vi hade väldigt höga skördar. Det var väl nästan 20% högre än genomsnittliga skörden de senaste 5 åren. Vete är ju det stora spannmålet, och vete odlas till stora delar i de här områdena som drabbas. Vi sa USA, Australien eller delar av Australien ska jag säga, och norra Ryssland. Så att med så otroligt pressade nivåer som vi har på vete, inte särskilt höga lagernivåer heller. Man hade kunnat tänka sig att de skulle ha svält till det här, men det har de faktiskt inte gjort. Då de här sämre förutsättningarna framöver, så tror vi absolut att det är vete som kommer att röra sig mest. Ja, intressant. Vi har en till bild som vi kan slänga upp. Sen den 6 september så säger modellen köp. Det är den andra grafen där, vi kan få upp den. Vad hände den 6 september, Lars? Ja, men då, vi har under sensommaren här sett, som jag sa tidigare, de här olika meteorologiska institutionerna gör ju då prognoser för sannolikheten av La Niña eller El Niño. Och det här har varit ganska låga sannolikheter tidigare under våren här. Sen har vi sett sannolikheterna öka, och då har vi utverkat en modell som säger att om sannolikheten är högre än 20%, långvete är en lägre kortvete. Och som du ser, eller som ni ser här, så är det ganska sällan som det där ligger i en köpsignal då, eller ofta ligger den i en neutral eller minusposition. Köp när pilar upp alltså? Eller ja, precis. Så att nu nyligen då så har vi fått signal på att man ska vara långvete. Så att så jobbar vi på Kentaur Fonder med den typen av indikationer. Så traden är, när meteorologerna säger att det blir ett La Niña-år och inte ett El Niña-år, då ska man gå till vete? Alltså man kör ju, jag är inte meteorolog vill jag säga, men de kör ju en mängd olika prognosmodeller för att förutsäga långtidsväder. Det gör man ju av flera anledningar, inte bara det här, men inte bara råvarupriser. Men och sen så får de då fram olika utfall, och blir det fler utfall som talar för det här, då sätter man en sannolikhet som är högre för någon av de här värdefenomenerna till exempel. Så att på Kentaur så har vi då gått långa på basis av att sannolikheten för La Niña är hög. Och vi tycker också att vetet är alldeles för billigt. Amerikanska bönder förlorar nästan 50% på sina veteodlingar. Det är helt galet. Sverige har ju haft jättehöga skördar, men liksom, det är tekniskt bidrag alltihopa. Det är inte några stora vinster på jordbruken.
Från jordbruk till skog, en bransch som ju haft det tufft den senaste tiden. Vi ska lyssna på ett klipp med Vivica Bäckeman, vd på Skogsindustrierna, om industrin som enligt henne befinner sig i ett extremt allvarligt läge. Just nu så känner vi faktiskt en väldigt stor oro. Jag tror att branschen sällan har upplevt en sån här stor kris, ett starkt ord att använda, men det är ett extremt allvarligt läge just nu. Och det som påverkar vår industri, det är att vi har fått ett väldigt högt kostnadsläge samtidigt som tullarna har gjort att de som tidigare gjorde affärer med USA, till exempel Kanada och Kina, har vänt sina handelsströmmar till Europa. Och Kina har en helt annan prisnivå eller kostnadsnivå än vad vi har. Vi fick ju också en skogsrelaterad nyhet idag i form av att IKEA-sfärens investeringsbolag köper Södra Skog i Estland och Lettland för en prislapp på 8 miljarder, vilket ska vara över det bokförda värdet på 6 miljarder. Någon tanke om det? Att intresset för att köpa skogsmark verkar vara fortsatt stor och de priserna har ju stått emot andra priser. Alltså skogsbolagen på börsen har ju haft det väldigt jobbigt på ganska bred front. Råvaran som man sågar ner har väl inte heller utvecklats särskilt starkt prismässigt, Lars? Alltså timmerpriserna i Sverige är väl fortsatt väldigt rätt höga, skulle jag säga. I USA däremot så fick vi en klar normalisering efter de extrema pristoppar vi hade under corona. Det är så mycket som, vi investerar inte i skogsvaror, ska jag säga. Det finns inga riktiga futuresmarknader för det här. Men det är intressant ändå att notera. Vi har ju haft de här stora plågorna med granbarkborrar och tallbarkborrar i Europa respektive USA. Kan man notera att det här rimmar ju lite grann på de diskussioner vi har haft om stål här i studion. Att låga priser från Kina blir ett problem för stålnäring och också för skogsnäring här i Europa. Kanske återkommer i andra branscher och i andra skepnader också. Ja, där har man ju då sänkt kvoterna på stålimport i alla fall, vilket tolkas som positivt. Man kanske behöver fler åtgärder även för skogen, kanske. Ja, det är möjligt. Jag vet faktiskt inte riktigt vad den här krisen hon relaterar. Min bild är väl att priserna är hyggliga i Sverige. Jag så noterar också att Stora Enso omsatte väl en hel del av sina skogstillgångar i Sverige då under sommaren här. Affärer med skogsmark har vi ju sett. Den typen av transaktioner står emot, absolut. Den fick väl ganska gott gensvar. Ja. 175 000 hektar, om jag inte minns fel. Ska vi gå vidare till ädelmetallerna? Jag är inne lite kort på det. Silver där tidigare. Någon uppdatering? Guldet fortsätter ju stiga. Upp 3,5% på en vecka. Runt $4,200. Silver på 52. Dock ner 1%. Någon tanke om guld och silver, Lars? Ja, så... det här är väl den råvaran som man pratar med absolut mest om. Det är klart att tittar man på både guld och silver och om man gillar teknisk analys och försöker analysera huruvida någonting är överköpt RSI eller något liknande, då är det ju väldigt, väldigt överköpt. Jag tror det var någon som pekade på att guld var det mest överköpta sedan tidigt 80-tal. Och det var ju då i spåren av oljekris och att man släppte guld med 2 tidigt 70-tal. Så att vi är på extrema nivåer. Det gäller i högsta grad även silver. Nu tror jag ändå att så länge som det är så oroligt som det är runt om i världen, så länge vi inte ser en lösning på det här och så länge som vi har så mycket fokus i alla fall på statsfinansiella problem, inte bara i USA. Vi såg ju Frankrike blev nedgraderat hos S&P till A+ förra veckan. Nu hade man ju den ratingen på sånt annat institut, men det är liksom åt det hållet det går. Ja. Och svagare statsfinanser, men då innebär det också mindre tilltro till ländernas valutor. Jag skulle säga att både silver- och guldpriset drivs till stora delar av inte liksom just dollar specifikt svagt, men det är klart att det är en stor del, utan det är, kan man ha en tilltro till fiat-pengen då, liksom, alltså valutor i största allmänhet över tid. Det är ju det ena. Och sen det andra naturligtvis, Kina håller ju på att sätta på plats ett
ett betalsystem för guld kan man ju säga faktiskt. Man då ska ha guld så att du ska kunna göra transaktioner direkt i guld och slippa gå över dollarn. Det är liksom en långsiktig plan. Och det är väl en betydligt mer sannolik utveckling än den här BRICS-valutan vi söker på som är en totalt osannolik. Runda för lite lax. Ja, gärna. Vi fick nämligen anledning att prata om lax i Börslunch häromdagen. Jag tyckte vi ska återvända till det klippet. Peter Lagerlöf på Lannebo nämnde laxpriser och varför han gillar sektorn. Nu kommer vi in i ett läge, dels när laxpriserna, som den här grafen visar, brukar stiga mot slutet av året när man köper in lax som ska komma fram på julborden då. Men vad som också har hänt i världsmarknaden då, det är ju att utbudet, alltså produktionen av lax, har faktiskt stannat av så att den lite så här planar ut samtidigt som efterfrågan fortsätter att stiga ganska stadigt och kostnaderna har faktiskt också kommit under kontroll. Så tittar man på typiska estimat för de här norska laxbolagen då in i nästa år så då är värderingen kanske 8-9 gånger den förväntade årsvinsten eller sånt där. Hela det programmet förstås på efn.se under Börslunchfliken. Ja, vi har pratat om jordbruk, lax, skog, silver. Någon avslutande reflektion kring vart man kan tänka sig stora rörelser framöver? Nej, men jag tycker vi har täckt in det mesta. Koppar är ju alltid intressant också, det måste man ju säga. Och vi har ju liksom sett, det har skrivits väldigt mycket om kinesernas stora uppbyggnad av strategiska reserver och koppar. Det är någonting som jag tror att vi kommer se mer av därför att vi har ju då som sagt inte minst nu om man vill prata om det här med AI-boomen i USA, mycket el det krävs och så vidare. Vi ska ha mycket mer elproduktion på plats, men det är också så att vi ska ha mycket mer distributionsnät för elen på plats. Allt det här är koppar. Så att, spännande med koppar tycker jag. Verkligen. Kanske någonting att följa upp nästa vecka. Koppar som en AI-vinnare. Ja. Stort tack för att ni tittat. Vi ses igen nästa vecka på måndag. Missa inte det. Hej då.